eritreanen som ju tog sin 10:e professionella seger igår. Och här har ni Jumbo Visma, får han åka i poängtröjan som 2:a i den tävlingen. Olaf Koy spurtar den i Jumbo Visma. Då Girmay måste åka med den gula. Och sen leder ju Girmay också ungdomstävlingen, men som jag var inne på igår så alla tröjorna måste ut. Längst till vänster ser vi ju Samuele Battistella som åker i den vita ungdomströjan. Han var ju sjua på etappen, 3 bland just cyklister som är födda 1 januari 1998 eller senare. Som är med och tävlar om den tröjan. Ja, och så Marc Soler i den rödprickiga bergatröjan. Och det blev lite intensiv körning. Det är många som ville vara i utbrytning idag. En bra etapp för just utbrytning, och klättringen började ju ganska snart. Det började gå upp för på en gång egentligen, och sen blev det lite slätåkning, och sen efter det så var det ju dags att ta sig upp över. Här ser vi ju Bassett i Human Power Health som det här stallet heter. Det är ju 3 lag som har ganska snarlika dräkter. Det är Human Power Health, det är Ineos Grenadier och så är det Bahrain Victorious. Men det kommer bli en annan utav Human Powered Health-cyklisterna som kom i utbrytning till slut. Och det var Benjamin Perry nämligen. Och här gick nu gänget. Vi ser det Samuele Zoccarato. Bakom så är det Alessandro De Marchi, italienaren som tävlar i Israel Premier Tech, som kom med i utbrytningen också. Så Benjamin Perry som kom med också. Eller De Marchi. Jag kom på mig själv att De Marchi, han har bytt lag för guds skull. Så han kör ju Jake och Alula. Det slog mig nämligen att Israel Premier Tech inte ens med i tävlingen. Så det är så. Men det här ser ni i alla fall att det samlades ett gäng. Också Molo Kinfe. Då har ni honom i nummer 134. Liten klättrare från Etiopien. Han väger inte mer än 50 kilo. Så det blev svettigt här på slätåkningen innan de kom till backen. Och dessutom i Astana-stallet så fick man ju med Javier Romo med nummer 85. Så det var den här kvintetten som kom loss och har haft ett antal minuter till goda. Så började man köra ganska hårt i klungan, tog in, och så har de tappat lite igen då. De ligger väl ungefär en 4,5 minut före huvudklungan när det nu är cirka 50-55 kilometer kvar av etappen. Så där såg det ut då när utbrytningen gick, och jag ska väl också säga det att det har samlats på en massa poäng nu bland de där 5 cyklisterna i utbrytningen. Ni såg lite snabbt också sammanlagda listan med bonussekunder som ges vid spurtprisen, 3-2-1 poäng, och spurtpriset idag kommer ju ganska sent. Och sen har vi ju också en fördelning av bonussekunder vid målgång nämligen. Och det är ju 10-6-4 poäng, eller bonussekunder som delas ut där. Här har ni kvartetten som blev kvar. Det var nämligen Molo Kinfe som fick problem utför efter en av klättringarna som fick vika ner sig. Just nu så har cyklisten i täten ganska precis, jag tror faktiskt de har kommit in i nästa klättring som är La Fustera. Och La Fustera är ju en 4,5 kilometer lång cirka, och det är en snittlutning på nästan 5%. Och här delas ju 3-2 respektive 1 poäng ut till de 3 främsta när det är tredje kategorier. Andra kategoribergen ger 6-4-2-1 poäng, och första kategoribergen ger 10-8-6-4-2-1 poäng. Så ser det ut i poängfördelningen vid bergsprisen. Poängtävlingen ger 3-2-1 poäng, men också bonussekunder då. Eller 4-2-1 poäng, förlåt. 4-2-1 poäng och så 3-2-1 bonussekunder till de 3 främsta. Och sportpriset idag kommer ju
alldeles i slutet av etappen, och sen har vi en ganska tuff klättring. Men den tuffaste klättringen, i alla fall om man tittar på kategorin, är ju Cumbres del Sol som de kommer till cyklisterna. Det är den näst sista klättringen och den är ju 3,4 kilometer lång och snittlutningen är hela 8,7%. Så den blir riktigt tuff. Intermarché Circus Wanty har ju varit väldigt aktiva idag. Det har också Bahrain Victorious. Och nu ser vi även att Bora Hansgrohe kör hårt på väg in i nästa klättring. Och Zoccarato har alltså plockat, det är nummer 127 här i den grönvita dräkten, och har ju samlat på sig mest poäng i bergsprisstävlingen. Zoccarato som tävlar för Green Project Bardiani CSF Faizare heter det italienska laget i sin helhet. De har ju funnits med hur länge som helst. Det är det äldsta laget i hela... Tillsammans med Movistar så är väl de två som har varit med längst. Och det är ju, pratar alltså början på 1980-talet. Så det är fantastiskt att man lyckats hålla i det här i reverber i familjen. Först Bruno och sen sonen Roberto. Och de hänger i alltjämt. Roberto Reverberi sitter bakom ratten på en av servicebilarna här. Och som ni ser då så har de nästan fått en 4 minuter återigen. Tobias Ludvigsson är med i tävlingen som är enda svensk, har 184. Ska ni hålla koll på. Tobias fick ju problem i klättringen igår att gå med. Och hamnade en bra bit efter i sammandraget. Som sagt var, tävlar ju då för ett helt nytt lag. Q36.5 som laget heter, och får se vad det kommer att utvecklas till. Jag tror väl att Tobias i en hel del tävlingar kommer att få ganska fria händer faktiskt. Så bara han kommer igång här så småningom och visar sin kapacitet som är hög, så blir det intressant att följa hans framfart i det här nya laget. La Fustera, som sagt, är de på väg upp för. Cyklisterna Calpe och allt vad det har att erbjuda. Fortsatt, vi är ju liksom i områden där alla, eller jättemånga cyklister är på träningsläger. Utländska cyklister i första hand, men också spanska som finns i de här lagen som gärna håller sig i de här krokarna. Vi ska höra med Bauke Mollema vad han har att säga. Do you feel really strong already? I don't know. We will see today probably, and then the next few days. I mean, it's a nice course, a super hard final with the Cumbres del Sol, and then and the steep climb today to the finish. I mean, I've had a good winter. I've been training well. But yeah, we will see today if I'm ready to be up there with the first riders. Yeah, at least I will give it a try. It will be all about the last climb. With Cumbres del Sol, like you mentioned, it can try something before. Yeah, it could be, but I think there's it will be nervous, and Cumbres del Sol is a really hard climb. But yeah, still I expect it will be for the last few kilometers. It's still quite far from there to the finish. So yeah. I think the last climb will be decisive. Ja, det tror han. Och de har ju Calpe där nedanför sig. Ni ser den där en bergsknall där som jag nämnde igår också, som ligger alldeles vid Calpe. Sträcker sig ut över havet en liten bit. Och nu tar de sig upp igen i den här klättringen ner mot kustbandet igen då. Så, och sen ska de upp för nästa stigning. Så riktigt tufft. Helt klart. Från Calpe så har ju cyklisterna tagit upp, alltså klättringen börjar vid 53,5 km före mål och kommer upp på toppen om 2 km nu, ganska precis. Och sen så ska de ner till Moraira som ju också är kuststad som ligger strax norr om Calpe, och sen då återigen tar sikte på nästa klättring som kommer en 3-4 kilometer senare, och då ska de upp till Cumbres del Sol. Väldigt tufft. Ser ni lagunen också.
som vi också blev bekanta med igår. Och titta här vad det brantar på alltså, där de befinner sig nu i tättrion, och man ser med blotta ögat här också när klungan kommer in i den här backen. Långt bak ligger Alexander Kristoff med nummer 101, ser ni norrmannen, en gul-orange tröja. Och då har de kommit upp för den här vrålbranta delen i tättrion. Och sista klättringen, den går ju från Benissa. Och sen har vi ju spurtpriset där i Benissa för att sen inleda den sista klättringen med 13,6 kilometer till mål. Och så hela vägen upp till Alto de Pinos. Så det blir en riktigt tuff utmaning såklart. Och här kommer ju liksom tävlingen verkligen att sätta sig. Och då har vi en bättre överblick kommande etapper över vilka cyklister det kommer att stå mellan. Och de jobbar hårt i Bora Hansgrohe. De har stor tro på Vlasov. Det är ju Nico Dents som ligger och drar just nu. Palzer ligger långt ner istället. Anton Palzer, tidigare skidalpinisten som ju nu har gått in för det här med cykelsport i första hand. Molano får problem, spurtaren, colombianen. Och som nämnts, han är Palzer, mycket intressant cyklist. Hans hjälm skiljer sig från de övriga. Han är nämligen sponsrad av Red Bull, så precis som Tom Pidcock och även Wout van Aert så kör han med Red Bull-reklam på hjälmen. Då får vi se nu om Zuccarello tar ytterligare några härliga poäng i bergspristävlingen. Det skulle ju i sådana fall innebära att han i stort sett säkrar att han får köra i bergatröjan någon dag. Tittar vi på morgondagens etapp så är det ju i och för sig en första och en andra kategorier där, så finns 16 poäng att köra hem om man vinner båda de bergsprisen. Men åtminstone imorgon får han åka i bergatröjan. Och det är cyklisten längst fram. Längst bak i den ljusblå tröjan och svarta byxor är ju alltså Javier Romo från Astana-stallet. Vi lämnar en kortis på Eurosport 2 så är vi strax tillbaka. Daniel gav Elisabeth en triss med en miljonvinst i alla hjärtans dag-present. För det borde han hyllas genom att få rollen som My Lord i ett romantiskt kostymdrama. Hoho, dags för lite ensamtid där, ja. Är det trött? Förstår ni? Så gott, brorsan. Obegränsad mobildata. Välj snabb, snabbare eller snabbast. Alltid med obegränsad mobilsurf och 5G. Från 399 kronor i månaden. Tele2. Obegränsad. Let's go! Vill du uppleva något nytt? Då har vi allt du behöver. Vill du sikta högre? Vi kan ta dig till nya världar. Vill du göra om ditt hemmakontor till en hemmafest? Vi löser det tillsammans. Oavsett vem du är så finns vi alltid här, online och i ditt varuhus. Vi hjälper dig att hitta det som passar just dig. Let's go! Välkommen till Mediamarkt. Kia, movement that inspires. Hallå Branting! Nej men tjena gubben. Fan vad kul. Har du redan fått lite dricka? Kolla!
Skulle jag kunna få en lecture med is, tack? En mjölk med is. Ja, det står kanske det. Ja. Skrattar du åt? Den skålar vi på, Glenn. Det får man får börja försiktigt. Ja, jag minns. Nya Galaxy S23 gör att jag får samma fråga hela tiden. Wow, kan du skicka den där? Och nu frågar alla. Kan du skicka den där? Till och med min granne. Mia, kan du skicka den där? Nya Samsung Galaxy S23. Ute nu. Vem sa att känslan av eldrift inte är spännande? Vem sa att du måste ladda för äventyr? Helt nya Nissan X-Trail med e-power. Till den andra etapp med målgång strax ovanför Benissa. Det är ju väldigt intressant att se vilka som är i form redan nu, och alla behöver ju inte vara i form. Det beror på vad man har för mål med säsongen, men det är klart att man ser ju här inledningsvis på säsongen att det är ju väldigt många som är i bra slag redan nu och kör fort redan i slutet på januari, början på februari. Ska lyssna på Carlos Rodriguez. Säger att han tycker att han känner sig i bra form. Las piernas respondieron bien cuando se apretaron, pero bueno, no era nada decisivo y solo fue la última hora y media, 2 horas. Jag säger att det var ju en etapp igår i och för sig som inte säger så här jättemycket. Det var ju bara sista 90 minuterna som det gick riktigt undan, och det är mer berg idag, så får se om det jag har gjort i vinter kommer att betyda att jag är i bra form redan nu, och kan tacka för att han blir gratulerad på sin födelsedag. Det är klart att en etappseger för laget eller för honom själv skulle vara trevligt, men vi gör vad vi kan. Och med lite tur så kanske vi kan uppnå något. Muchos platos al inicio, pero es también la primera batalla para el general. ¿Es posible para un escapada hoy o es todo para el general, todo para los mejores? Frågan är om man tror att det kan vara möjligt för en utbrytning av Veloso att hålla undan hela vägen på den här etappen som är den första för cyklisterna i sammandraget. Han tror väl inte att utbrytningen går. Trots allt många som är här, många lag som är här för att försöka vinna den här tävlingen totalt. Men kanske inte jättemånga lag som ändå vill kontrollera direkt från början den här tävlingen, så vi får väl se. Men det här kan vi ju konstatera när det går undan så pass som det gör nu, att den där utbrytningen, även om de har 3 minuter till godo, så är det ju faktiskt väldigt lite tid med tanke på hur mycket klättring vi har kvar att ta oss an på den här etappen. Ja, så får jag meddelande. Ski Team Dalarna heter kontot. Hello. Jag sa att Q36.5 är ett nytt lag, men om man tittar tillbaka så är det ju liksom, står de ju som Team Quebeca Next Hash. Men det var 2021. Det är ju fortfarande Douglas Ryder som är general manager, som vi hade just det här Quebeca-stallet. Ni vet, det här sydafrikanska laget som hette NTT Pro Cycling, de hette ju Dimension Data, de hette MTN Quebeca, som har haft många namn, och han har ju haft lag i många, många år. I lite olika nivåer då, lite olika kategorier. Men jag kallar det här för ett nytt lag, för även om Douglas Ryder har säkert också en himla massa folk som är de samma som tidigare, så var de borta en hel säsong. Och då vet man inte liksom om de kommer tillbaka. Så en ny start kan man väl säga, men ett nytt team där han ju också, som jag nämnde igår, har fått in Vincenzo Nibali som form av rådgivare. Får vi se vad de kan komma att lyckas. Så att det liksom, det är inte, ofta är det ju inte heller så här när nya lag dyker upp, så att de kommer från ingenstans, de som startar lagen.
Det är kanske lite ovanligare. Ofta är det några som har varit med förr, som har haft ett lag och sådär. Men ta Tudor Cycling till exempel, som ju bröderna Eriksson tävlar för. Så är väldigt intressant. De är ju registrerade också de i Schweiz med 20 stycken cyklister i teamet. Så det är ju också ett lag som kommer ur en akademi, en schweizisk akademi. Så de har ju varit på liksom kontinental nivå, så de tar liksom ett steg upp nu då, och har då varit tvungna att kontraktera en hel del duktiga cyklister som vi har sett förut. Tom Boly är en av dem, Arvid de Klein en annan, Alexander Kamp, den danske mästaren, svenske mästaren, som sagt Lukas Eriksson och hans brorsa Jakob Eriksson, Sebastian Reichenbach som några av er kanske känner igen från Groupama-tiden. De har fått ihop ett skapligt lag, och så givetvis Simon Peugeot, schweizaren, som är en poppis cyklist. Kanske inte gör jättestora resultat jämt, men är väldigt duktig på att vara i utbrytningar och syns en hel del. En kul kille också. Men de är inte med här. Däremot så kör de ju Etoile de Bessèges, där Jakob Eriksson gjorde en riktigt fin etapp igår. Var bara 15 sekunder bakom etappsegrande. Och Arnaud Delis, som ju var väldigt, väldigt imponerande att lyckas gå med där på slutet och vinna ganska klart för Mats Pedersen, den stora danska stjärnan. Vi har ytterligare en intervju. I think in the end, for me, it's going to be a little bit tight to be with the best on the mountaintop finishes. But I believe that Alex is very, very strong, and we're here to repeat his victory of last year. At least we try. So I think that should be the goal for us, and that's what we're working towards too. I think it's going to be a fast race. Obviously, it's one of the first races of the season, so everybody's motivated. Everybody's a little bit overexcited, maybe on the first climbs. We saw that yesterday, and I believe it's going to be a tough day. But ultimately, it's going to come down to the last couple of kilometers in that steep ramp up to the finish. And I believe that with Alex and maybe hopefully Lenny, we have two contenders in the mix. Ja, precis. Det de gör nu också. Se till att hålla Vlasov långt fram. Han tror väl att det blir ganska samlat. En bra bit upp i klättringen. Det är de sista kilometerna som kommer att avgöra, tror han. Och den där sista klättringen, den är alltså väldigt utmanande och lång. Det är ju Alto de Pinos det handlar om. 13,6 kilometer lång. Ändå av andra kategori. Den är ju, så snittlutningen är ju inte så brutal då, men ändå lite att bita i. Sen vet ju många av er hur det ligger till där med just det här med snittlutningar. Det kan ju gå lite olika nivåer, så är vissa bitar hur branta som helst. Så snittlutningen är en sak. Och Zoccarato har ju också varit nummer 127 där i den grönvita dräkten. Varit ledning virtuellt under etappen. Han är ju ett par minuter efter. De övriga är betydligt längre efter. 2.28 efter han. Så än så länge är han fortfarande... Om den målgången kom nu skulle han ta ledningen totalt. Men det gör den ju inte. Det är till och med ganska långt kvar till mål. Så han kommer inte ta över ledningen. Däremot så blir det med stor sannolikhet en ny totalledare idag för Binyam Girmay. Ja, samtidigt, man vet ju aldrig. Det är en lång klättring, men det kan gå. Han är ju allsidig, den är Binyam Girmay.
Och det är inte långt kvar nu till de kommer till klättringen upp till Cumbres del Sol. Faktiskt, så att vi är snart där. Ja, de där gamla forten som ligger lite här och var, och det där var ju bara litet torn, eller ska vi kalla det. Det var ju där de skyddade sig och mötte, så att säga, piraterna på 1600-talet. Och många av de här delarna av de här forten, som nu är det inte så mycket kvar. Det är ju mer den där försvarstornen som vi såg där. Men annars har man ju tagit hand om en hel del och till och med byggt, ja, till exempel kyrkbyggnader av det. Hoppa upp på kanten, ingen större fara. Det får man ju göra. Inga problem där, och hålla sig på rätt sida dock av cirkulationsplatsen. Rätt sida av rondellen, rättare sagt. Och Uno X-cyklisterna, de syns lite här och var. Och jag tycker de tar steg för steg varje år. Väldigt, väldigt trevligt. Och där ser ni Ludvigsson till vänster. Vid mittlinjen där så trampar han lös svensken nummer 184. Tobias Ludvigsson. Vi har honom mitt i bild. Husqvarna-killen som vi bor i Jo numera. Kristoff har tagit sig fram en bit. Trångt. Nästan så blev en krasch. Binyam Girmay, den gula ledartröjan. Långt ner i huvudklungan. Ja, vi ska lämna er en kortis igen på Eurosport 2, så är vi alldeles strax tillbaka. Så en kvar, vet jag. The passion for cycling is alive and well in Argentina. San Juan 2023 Cycle Race from 22nd to the 29th of January. 7 adrenaline fuel stages. San Juan 2023 Cycle Race, where it all begins. You're the reason why I am. You're the reason why I can. And you're the day that's just begun. Trygg Hansa. Trygghet för livet. Hej, min lilla plutt. Vi kommer alltid att finnas där för dig, vad som än händer. Så hörni, mina vänner. Nu ska vi skåla för världens underbaraste brudpar. Skål för! Mormor. Hoppas du har det typ skitbra. Var du än är. Du var bäst och nu får du vara med mig. Din morfar. Och var du så liten kvadrator? Ja. Välkommen till Länsförsäkringar. Hård mage? Testa Dulcosoft. Den blandas enkelt med din favoritdryck och mjukar upp det hårda bajset utan att ge ett plötsligt behov av att gå på toaletten. Dulcosoft. Vilken lättnad! Både hård och gasig. Välj Dulcosoft Plus. Finns på ditt apotek. Livet är krångligt, så handla hemelektronik ska vara enkelt. Välj själv när och hur du får hem dina prylar. Klicka hem den här Samsung Galaxy A13 med 6,6 tums skärm för 1790 kronor. Eller hämta upp den i närmsta lagershop. NetOnNet. Direkt från lagerhyllan.
The Tempodrom in Berlin. And listen to the crowd. For what the fans like to call the Woodstock of snooker. What a performance. The German Masters, live every day on Eurosport and the Eurosport app. Ja, ni ser själva vad brant det är. 21% Inicio Puerto. Det är i början av den näst sista klättringen. Den är 3,6 km lång och snittlutningen är ju 8,7%. Så det är en ruggig start på klättringen här. Gisses! Man får ju stå lutad för att stå och titta på cyklisterna. Huva. Zuccarello som bryter sig upp för klättringen. Zuccarello har ju 22 poäng och den här Kimfe som jag nämner titt som tätt fast vi inte har sett någonting av honom här idag. Han har varit i en lång utbrytning, han har 16 poäng. Soler 8, Ramos som är i utbrytning har ju samlat på sig 7. Så att det är ganska säkert att det är Zuccarello som åker i bergatröja imorgon. Lennart Kemna i den grön-svarta dräkten där från Bora Hansgrå är långt fram. Det är Ramo, det är en ung spanjor det här i Astana-stallet. Han är ju inte mer än 24 år, född 99. Tappade mycket igår gjorde han, Javier Ramo. Och sen den Alessandro De Marchi som är betydligt äldre. Han blir 37 år i maj. Alessandro De Marchi, men viktig pjäs att ha i ett lag. Dels så syns han en hel del. Men dessutom så är han ju otroligt tågstark och kan vara nyttig i många olika sammanhang. Ja, det här kan man komma och be i det öppna. Va? Ermita del Poble de Alcázar ligger inbäddat där. Mycket tallskog och det är mycket olivträd i de här krokarna där cyklisterna drar fram idag. Klungan har tagit in ytterligare en 10 sekunder på tätduon. Och det kan ju vara vilka bilar som helst som passerar. Det kan vara VIP-gäster som sitter i någon bil som vill ta sig förbi och kanske skynda nu mot målet eventuellt. Så i det läget var det ju inte att de ville få undan bilarna mellan tätduon och huvudklungan. Jag ser ni även ett venezuelansk mästare. Han var långt fram ett tag. Nu har han tappat. Aular. Och Ivan Cortina har också släppt kontakten. Matti Stella ser där den vita ungdomströjan. Tors van der Sande fortfarande kvar. Det är också Thomas Gloag från Jumbo Visma-stallet. Kör en hel del ser jag när Javier Ramo med händerna i bocken. Där han står upp på pedalerna. Födelsedagsbarnet verkar skött träningen bra. Carlos Rodriguez sitter där bland de 5-6 främsta och Girmay får ge sig redan här. Tillsammans med hans uppdragare Mike Teunissen. De här två har ju jobbat ihop sig nu under vinter och början på säsongen. Har han vurpat idag Girmay? Det har han gjort.
Vinjan Girmay har varit i asfalten. Det var ju en ganska ordentlig vurpa tidigare idag. Några stycken cyklister fick problem. Belay Berhe från Jayco Alula fick ge sig och bryta tävlingen kort och gott. Och Eddie Dunbar kom inte heller till start idag. Vurpade igår Dunbar och fann det för gott för att avbryta tävlingen. Dessutom 2 från Flanders Baloise. Bonneux och Aperg har klivit av tävlingen. Och Cumbre del Sol. Nu är vi uppe här i det här resortområdet med fina utsikter rätt ner över havet. De Marchi får slita på för att gå med Ramo. Ja, man har inte tagit in så mycket mer än de där 5-6 sekunder nu faktiskt. Så de fortsätter att köra bra. Och Zoccarato, det här är ju en första kategoriare så det är ju 10 poäng. Så hänger han i här och håller undan för klungan Zoccarato. Då tar han i alla fall 6 poäng. Då går han ju upp på 28. Då är det riktigt fint läge inför fortsättningen på tävlingen. Men det är 1 kilometer kvar till bergspriset och det är fortsatt tufft. Som ni ser här brantar det på ytterligare lite. Oj, oj, oj. Så den här kilometern kommer också ta lång tid. Som sagt, många av cyklisterna känner till de här vägarna väldigt bra. Många som har varit här. Inte bara cyklister, skidåkare också. Fick jag höra igår. Den skidåkaren som dominerar Ski Classics på herrsidan var nere med sitt lager 157 team. Och tränade här en vecka i oktober-november. Och Emil som är duktig cyklist också. Inte tävlar vad jag vet i alla fall längre. Men Emil sa att tyvärr ingen cykel. Det var bara rullskidor då som gällde. Och det är Matej Mohoric som anför klungan. Slovenen i Bahrain Victorious som har fått till uppgift att se till att det ska gå undan upp här tydligen. Och det gör det. Det är många som får problem i klättringen. Så har vi Kemna på rullen på honom. Tysken Lennart Kemna som tävlar för Bora Hansgrohe. Och sen är det Vlasov som ligger som tredje man. Därefter Carlos Rodriguez. Nu har de börjat ta in igen när Mohoric drar upp tempot. Och Marcus undrar vilken är den bästa övergången i cykling än så länge enligt dig i år. Än så länge. Ja, då får väl ändå, det har inte varit så mycket tävlingar. Då säger ju Jay Vine som ju gick från Alpes in der König till UAE-stallet och dels så vann han ju de australiensiska tempomästerskapen och så körde han ju hem också Santos Toranander sammanlagt. Det är bra jobbat. De håller undan här över bergspriset. Och det är Ramos som får ta poängen, de 10. Det betyder att han går upp på 17 poäng. Passerar Marc Soler därmed och passerar Kimfe också. Och 8 poäng tar så De Marchi som går upp på 13 poäng och lägger sig på 4:e plats tills vidare i bergspristävlingen. Och jag tror för Zoccarato så handlar det mest om att överleva den här sista biten upp till första kategorin här. Så han tar lite poäng. Och då skulle han vara en klar ledning. Men han kör upp för nu då, Mohoric. Barak kanske, inte många kvar i klungan. Ordentlig splittring skapar han.
Så har vi Arensman, den långa med uppknäppt tröja eller dräkt bakom den spanske mästaren Carlos Rodriguez. De är ju stallkamrater i Ineos-stallet. Arensman, som också han kan bli en riktigt fin värvning för Ineos. Från DSM-stallet kommer ju han. Här har vi Zuccarato. Då håller han undan här. Han tar 6 poäng till och går upp på 29 poäng i bergsprisstävlingen. Ska vi höra lite med... Jag tror vi har haft lite bekymmer med den här intervjun. Nu ska vi se om vi får till det. Inicio de la temporada. Bueno, tenemos una etapa más complicada que la de ayer, ¿no? Más de 3.000 metros de ascensión. El final bastante técnico. Y bueno, ayer demostramos que el equipo está fuerte, que tenemos la capacidad de controlar y de coger el peso de la carrera. Y yo creo que hoy va a ser clave el posicionamiento, ¿no? Para esos últimos 2 kilómetros que son realmente la clave de la etapa. Antes, pues bueno, parece un puerto largo, pero realmente la clave donde se va a jugar va a ser en los últimos 2 kilómetros. Här förklarar han lite grann att det är ju en komplicerad etapp givetvis. Det är ju en tuff etapp, vilket också innebär att det är en hel del klättring. Han säger 3000 meter, men det är 3 500 meters höjdskillnad faktiskt på dagens etapp. Och han pratar också om en lite teknisk avslutning i finalen. Han säger att vi har ju ett lag som är duktiga på att kunna kontrollera tävlingen. Har ni sett vilka ställen? Man blir helt knäckt. Hur fint som helst. I alla fall så fortsätter han också och pratar om positioneringen där på slutet. Det är en lång klättring, den är väldigt lång, men medan på det är de sista 2 kilometerna ändå som är de viktiga att positionera sig riktigt och tänka till ordentligt. Vad sägs om en gnista av inspiration? Hoppsan! Dags att sätta lite fart. Tada! Testa det här istället. Ja! Ta nästa steg i Forge of Empires. Spela gratis på foe.tv eller ladda ner appen. You're the reason why I am, you're the reason why I can, and you're the day that's just begun. Trygg Hansa. Trygghet för livet. Skapad genom den traditionella mognadsprocessen som ger en naturlig umami och rika arom. Kikkoman tillför djup smak till varje maträtt. Kikkoman. Upptäck den djupa smaken. I need to try it first. Jag ville vara säker på att vi gillade varandra. Ett videosamtal och allt förändrades. Lär känna varandra innan ni träffas med Match videosamtal. Ladda ner Match. Vad blir det till middag? Snabba rätter för dig som inte har tid. Som vill inspireras, är vegan eller har kräsna barn.
Nu utökar vi vårt utbud. Hämta ditt välkomsterbjudande idag på linasmatkasse.se. Det blev en dag i Bergatröja för Marc Soler. Kanske jobbar han sig tillbaka in i bergspristävlingen så småningom. Men nu är det Zoccarato som får åka i Bergatröjan. Åtminstone imorgon. Så får vi se hur han kommer att kunna försvara den. Och det kommer han ju att vilja göra. Mitt på etappen imorgon så är det på bergspris. Många räknar med att det ändå blir en stor spurt imorgon igen. Precis som det var på gårdagsetappen. Här kommer de upp. Gamla goda tekniken. Man skriver på en tavla hur tidsavståndet är till de jagande. Men det hinner att hända mycket tydligen på tiden de skriver och tar sig upp sen till duon. Nu är det 1:10 och det stod 1:20 på tavlan. Sen har de ju en radiokommunikation som ju också ger dem info hela tiden om huruvida de ligger till mot de som jagar. Och vice versa då hur långt de har upp för de som jagar. De är väldigt offensiva, Bahrain Victorious. Har de varit även igår. Det var ju främst då för att försöka skapa en bra situation för Fred Wright. Nu gick det inte riktigt som de ville med honom. Fick ju ta en alldeles för lång spurt. Nu börjar benen att göra riktigt ont på De Marchi. Försöker han skaka loss låren lite. Lårmuskulaturen. Det kanske mest gör ont det. Men det kommer inte att dröja länge innan de här två är inhämtade. Och i med energi. I parti och minut. Det gäller att börja tidigt på etapperna och hänga i under etappen hela vägen till mål i stort sett. För det kommer en dag imorgon också. Så det gäller att inte gå tom helt en dag. För då kan man få jättestora problem följande etapper. Så det är mycket viktigt att inte glömma bort det där. För det kan ju faktiskt, och de blir påminda också, speciellt när det är så här varma etapper, att drick nu, se till att få er vätska. Och Caruso bara drar. Var det 1:11 på skylten och 1:10, ja, var det närmare verkligheten när de kom upp med tavlan den här gången. De minns ju att den här utbrytningen ganska snart kommer att vara ett minne blott. Men de har ju fått ut lite av det i alla fall. Dels med lite bergsprispoäng och där betyder det också att man vinner bergspris att man inkasserar lite slantar till laget och sig själv. Och i Zoccaratos fall så kör han ju dessutom till sig den rödprickiga Bergatröjan. Så det är ett bra dagsverke. Och så syns man en hel del också. Blir sponsorerna jätteglada och hoppar jämfota av glädje. Så efter Caruso så kommer stallkamraten Matej Mohoric fram. Den här Mohoric som ju har haft en riktigt fin karriär och den är ju långt ifrån slut. Tvärtom så är han väl kanske bättre än någonsin. Förra året så vann han ju Milano Sanremo till exempel. Mohoric var ju imponerande cykelåkning då utför. Körde med sån här dropper pass på cykeln. Man kan sänka sadelhöjden som man ju har på alla mountainbikecyklar idag. Det testade han. Det fick inget genomslag än. Vi
Får se om det kommer att komma. Men de log lite åt honom, berättade han. Ser vi teaterbyggnaden för övrigt. De log lite åt honom till en början. Men när de kom i mål så hade de sklattat klart. Han sa att är jag bara med över Poggio, den sista backen, över krönet, så kommer ni att få göra alltså när ni kör ut för det. Kommer man ner lite djupare, man får lägre tyngdpunkt och han menar ju på att det var det avgörande. Sen är det ju på det sättet att Mohoric är känd för att vara en av världens bästa att köra ut för. Auditorio de Teulada ligger också vackert. Tar in ungefär 1000 personer där inne när de har sina konserter, teatrar. Så det är ju en av hans finaste segrar. Kan till och med kanske säga att det är hans finaste seger. Han har ju vunnit tapplopp, Tyskland runt till... Oj, ska vi till vänster? Nej, vi ska till höger. Och var skulle vi egentligen då? Ja, han såg väl lite för sent att det var närmare att ta andra hållet, men där hade de ju dragit plastband också. Så, nu kom det med de 2 cirkulationsplatserna. Jo, han har ju vunnit etapper i Tour de France, 2 stycken. Och det är nog samma Tour, var ju för ett par år sedan. Och sen har han ju en etappseger i Giro d'Italia 2018, en etappseger i Spanien runt 2017. Han har vunnit Tyskland runt sammanlagt, Kroatien runt sammanlagt. Så han har ju en hel del fina segrar. Men Milano Sanremo sticker ut. Han har ju vunnit Bing Bang Tour också, som är riktigt vasst etapplopp. Den är Mohoric. Han är inte mer än 94, född 94, inte 94 år, för han var lite en av de äldre i klungan kan man säga. Han är född 94, så han är inte mer än 28 år. Och Mohoric gick ju också direkt från junioråldern, så gick han ju, undrar om han körde i Continental Team en säsong när han var 19, ja det gjorde han. Men sen när han var 20 då kom han till Cannondale och körde han där ett par säsonger, så blev det Lampre och sen UAE-stallet. Men nu har han ju varit i Bahrain-stallet sedan 2018 och har skrivit kontrakt till och med 2025. Så han har ju varit med länge och väl. Och det som var speciellt med Mohoric, det var att han 2012 vann junior-VM och 2013 vann han ju U23-VM, så åren efter varandra. Och det hör inte till vanligheterna kan jag säga. Han är unik där. Det har aldrig hänt förut. Till och med. Så 2012 var ju VM i Nederländerna. Då körde man ju i Falkenburg och så var det ju i Florens i Italien som man vann U23-mästerskapen. Matej Mohoric. Som fortfarande ligger och drar framför Caruso. Ja, det är hela laget. Sen är det Bols som ligger som tredje man. Sen är det Landa. Så de har ett intressant gäng givetvis. Sergio Martin i Caja Rural sitter alltid med i huvudklungan. Han har också ont i benen. Aj. Skaka loss de där påkarna. Vi hade där också från Movistar-stallet Antonio Pedrero. Duktig klättrare Pedrero när han är i form i alla fall. Och sen sagt den Carlos Rodriguez. Som är en fantastisk klättrare. Rodriguez fyller alltså 22 år idag. Så han är ju 01. Har ju kontrakt året ut med Ineos-stallet. Har ju gjort fina resultat. Vann ju en etapp i Basken runt förra året. Det är ju 7 totalt också i
Spanien runt. Trots att han, jag minns rätt nu, så vurpade han ju ganska illa där på Vuelta. Det gjorde han. Där tappade han ju en hel del. Då var han ju 5:a på Lombardiet runt också, som ju heter i Lombardia idag. Han var 5:a på Classica San Sebastian. Och 3:a just i den här tävlingen sammanlagt. 4 totalt i Vuelta Burgos. Åh, gisses, vilken cyklist, vet ni. Och då var det ändå hans... Ja, men liksom, det var ju första året han verkligen fick göra sina race. Vann ju spanska mästerskapen också på en tuff bana. Så intressant cyklist. Och de kanske vill ha honom kvar inne i Åstallet. Satt du med i klungan igår. Det är viktigt. Ser vi att Movistar-cyklisterna samlade här en bit ner med Alex Aramburu, nummer 71. Och Rojas in till honom med nummer 77. Pedrero som jag nämnde tidigare. Så vi gör ett litet svep här rätt genom fältet och ser vilka vi har med. Så det här har tagit sig fram nu. Nu har vi Battistella. Och så har vi ju några ex-cyklister där också. Nu var det ett par stycken från Q36.5-laget som satt där. Ex-cyklisterna var ju Bendiksen och Torstein Träen. Och Träen tror jag lite på. Han är riktigt vass uppför. Torstein Träen. Född 95. Ganska lång kille, men smal och lätt. Duktig uppför. Satt ju också med i klungan igår. Bendiksen som nu var topp 10 på etappen. Dessutom. Ja, det är fortfarande 1,5 minut ändå. Vi har cyklisterna snart i Benissa. Den etapp som man kallar just Nobelda Benissa, men det är ju ovanför Benissa som sagt i Alto de Pinos. Där vi har målgången. Här har ni Battistella. U23-världsmästare 2019. Och 2 över mållinjen. Men ettan blev diskad. På grund av att man låg på rullen på bilen för länge efter en vurpa. 2 mil kvar. Gör det bra och hänga i. Benissa ligger ju en bit inlands. Gör det. Lite mindre stad. Kring 10 000 människor här i Benissa. Ja, Konka är med idag igen utav Q36.5 cyklisterna. Och Mohoric där ju ligga och dra så länge han gör nytta, tänker jag. Och han kan ju göra nytta bra länge. Jag är imponerad av hur han körde den där första kategoristigningen. Den var inte jättelång i och för sig och han är ju kraftfull cyklist, men rimligtvis svider till ganska skapligt i benen.
Ja, vid målgången, även om det är en jättelång klättring, så är den nu kategoriserad som en 2, vilket innebär att det hade ju inte hjälpt i och för sig om det hade varit en första kategoriare heller. Ramo har ju som nämnts 17 poäng och 28 Zoccarato. Så italienaren leder med 11 poäng just nu. Och sen har vi Molo Kimfe, Etiopien Mikacha Rural, som har 16 poäng. Det är bergspristävlingen med ett bergspris kvar. Och trots alla klättringar, i och för sig har det varit en del utför också såklart, men 38,5 i snitt har de. Det kommer ju att sjunka lite med tanke på målgångens placering. Då börjar vi och närma oss Benissa och vi kommer snart att få se. Ja, det är väl ingen som kommer att sprätta till här, tänker jag. Det är bara en bonussekund kvar efter att Ramo och De Marchi har passerat i spurtpriset. Så siktet är framförallt inställt på talltoppen. Alto de Pinos, där vi har målgången. Med tanke på snittlutningen på den här klättringen, det jag tänker att Morris kan nog kanske hänga i ett tag till. Det beror på hur hög fart de vill ha i Bahrain Victorious. Såg att också Peyo Bilbao sitter fint med där. Det är ju honom de kör för. Peyo som var riktigt bra också i Santos Tour Down Under. Säker cyklist. Han har blivit liksom stabilare och stabilare. Och det har ju också inneburit att han liksom får sina egna chanser lite oftare. Han har ju ett par etappsegrar i Giro d'Italia. I meritlistan också, Peyo Bilbao. Han är född 90, så han blir ju 33 år här om bara några veckor. Peyo Bilbao. Anton Charmig i Uno X-stallet finns också med. Kanske blandar ihop honom med Bendixen faktiskt. Där uppe har ni Benissa. Peyo Bilbao vann i 2 etapper var 2019. Sen har han 15 segrar i karriären. Ett långt fram på Giro d'Italia ett par gånger om. 2 gånger 5 senast förra året. Så han har ju väldigt hög kapacitet. Tittar vi på Peyo Bilbao, trots sin fina kapacitet, så har han faktiskt aldrig vunnit ett etapplopp sammanlagt. Han har vunnit etapper, men aldrig ett etapplopp sammanlagt. Ja, De Marchi, han liksom kör på där trots att han har haft lite problem. Så håller han riktigt bra tempo alltjämt tillsammans med Ramo.
In och ut ur Benissa. Har de ju tagit sig cyklisterna. Det kanske ni har hängt med på där. Ja, då vill de ta en liten bonussekund i alla fall. Vilket han gjorde där, Peyo Bilbao. Med hjälp av Wout Poels. Det var ingen annan som var intresserad. Så en bonussekund till Peyo. Alltid något, tänker de. När det inte kostade mer än sådär. Och så är det bara på det igen. Spelar att alla lag försöker hålla sig nära varandra. Det är Konka med nummer 181 och det är Tom de Vriend där till vänster med nummer 182. Så Ludvigsson fick ge sig i första kategorin där. Ja, Johan tänker framåt tydligen. Skickar en fråga. Är det någon som kommer att kunna utmana Van der Poel och Van Aert på cykelcross-VM? För det är nämligen i helgen. Cykelcrossen höll på, det är ju en vintersport, höll på hela vintern och nu kör man ju världsmästerskapen i helgen i Hogerheide. Som jag inte minns fel så är Adrie van der Poel därifrån, Mathieu's pappa. Mathieu van der Poel har ju som aldrig bott i Nederländerna, även om han tävlar för Nederländerna. Men han har ju alltid varit på andra sidan gränsen, precis vid gränsen i stort sett, men uppväxt i Belgien. Men hur som helst så nej, det ska ju mycket till för att det ska bli någon annan än de två. Tom Pidcock kommer inte att försvara sin världsmästartitel, utan han kommer att redan liksom börjat blicka mot landsvägssäsongen och de här första, han ville köra bra tror jag också på Strade Bianche, grustävlingen i Italien, så han kommer inte vara med. Så det blir ju mellan Van der Poel och Van Aert. De har ju varit helt outstanding vinter när de har varit med, även om det är Laurens Sweeck som har vunnit världscupen totalt. Men Sweeck och några till, Liservitt till exempel och Van Torenhout, de är ju cyklister som ju är verkligen inriktade på cykelcrossen och håller sig till den nästan till 100% faktiskt. Så de kör ju rubbet. Det gör inte Van Aert och Van der Poel och Pidcock. De tar ett litet break efter landsvägssäsongen och så börjar de att köra lite senare. Det är ju brukar ligga på en 13-14 världscuptävlingar i cykelcrossens värld varje säsong. 1:01, 13 kilometer kvar. Klättringen har börjat. Och då har Caruso tagit över nu. Sicilianaren Damiano Caruso. Men bara en kortis. För när han slog åt sidan så där så såg det ut som att nu var det klart. Ja, han hade kanske inte så mycket mer att ge nu. Damiano Caruso. Utan det blev Matej Mohoric som fick gå upp igen. Och börja, eller fortsätta att dra i huvudklungan. Men de har inte gett upp de här två. Det ska ni ha klart för er. Det är inte så att de sitter här nu och bara väntar på att de andra ska komma ikapp, utan här ser man aktionen också från Ram och Demarchi att här då, så länge de inte är ikapp så har vi chansen. I alla fall så länge det är runt minuten. Ja, det vill också in i åstallet vara med och lekar. Ser ni Caruso som släpper kontakten och sparar sig till kommande dagar kanske.
Och stallet vill också vara med och hjälpa till. Det var Castroviejo som kom fram för ett ögonblick. Då tyckte Mohoric direkt att det här gick lite för långsamt. Får lyssna på det, grabben. Och nu om ni undrar vad Johan skickade sin fråga någonstans, så följde Johan mig, tror jag i alla fall, på jo, det kanske man måste göra om man ska skicka meddelanden, på Instagram, där jag heter Vacci, enkel V-A-C-C-H-I. Lägger jag ut lite allt möjligt såklart, men nu är ju säsongen igång och då blir det också en hel del information om olika tävlingar som vi kommer att sända. Och där kan ni också skicka direktmeddelanden för att ställa frågor. Idag kanske lite sent nu, vi ska kanske hinna med någonting, men fokus så här nära mål på etappen och se vilka det är som ser starka ut. Och Mohoric har ju sett stark ut hur länge som helst. Det är Wout Poulsen och på rullen, sen är det Castroviejo. Därefter med nummer 23 är ju Laurens de Plus. Belgaren. Arensman är ju första åkaren. De har ju också en Giro d'Italia-segrare med i gänget. Theo Gegenhardt nämligen, med nummer 25. Som vann Giro d'Italia i det speciella coronaåret 2020. Då ju Giro d'Italia kördes i oktober månad. Man fick ju flytta hela kalendern. Ursäkta. Fick man ju flytta en bit fram. Till och med en ganska bra bit fram. Från maj till oktober. Och nu när de börjar att köra hårt här, 54 sekunder. Och här pratar om att Girmay sitter i klungan, det gör han ju inte längre. Nu börjar de att lätta på cyklarna lite. Castroviejo slänger en flaska, De Plus slänger en flaska. Så har de den Theo Gegenhardt därefter. Och efter Gegenhardt är den spanske mästaren också in i oss. I den spanska mästartröjan, och bakom honom Thymen Arensman. Och Mohoric, han tittar nog efter hur det såg ut i övrigt då. För sina lagkamrater. Kommer de till 10 km-skylten, tät duon. Ja, han kanske inte var så lika risig som jag trodde till slut. Ja, det var Vacci. Han pumpar på rätt så bra, men nu ser ni ju att nu är det snart över. De är på väg att jaga ikapp. Det var halvminuten upp till tätduon. Det droppar upp av folk lite här och där. Så vi är fortfarande samlade och bra ut i båda hans gråe, med Vlasov som ligger inklämd mellan sina stallkamrater. La Pinturas Rupestres heter det här speciella. Nu ser man inte riktigt bra, va? Det är ju lite grottmålningar, och man såg inte heller formen riktigt bra från just den positionen på helikoptern.
det är ju som ett tak över där. Man ska sen in i grottan. Och, det är ju målningar från 6000 år tillbaka. Sommartid så är det ganska mycket folk som vill upp där, och då får de ju hålla igen lite grann och se till att det inte kommer in för många samtidigt. Ja, vilket område. Det är ju kilometer kvar. Jag fick inte en frågan då. Peter funderar om det är någon svensk med på cykelcross-VM. Ja, svenskar är det till och med i VM-truppen. Bland juniorerna så kör Stina Kagevi. Paul Grejus ska också köra, och Willem Merlöv ska köra. De har ju också tävlat en hel del nu under vintern och gjort riktigt fina resultat. Så det blir spännande. De är ju juniorklassen då. Och sen har vi ju 23-cyklisterna Caroline Andersson och Filip Mård som kommer att köra för Sverige. Så Filip har ju tävlat en hel del. Sen har vi ju bland dam- och herreliten Emma Belfort ska vi köra, och dessutom David Risberg. Så där har ni svenska truppen. Tilda Hylén skulle ju köra, men hon blev sjuk. Så hon kommer inte att vara med. Så Emma går in istället för Tilda Hylén. Svensk mästarinna. Ja, det rullar på med högt tempo. Det här är alltså en andra kategoriare, och den har ju framförallt fått den kategoriseringen på grund av längden på den här klättringen. Fortsatt är det den Castroviejo som ligger och drar och kör fort också. Men det gör ju den här duon med, så det är fortfarande 15 sekunder. Men de tajmar ju bra, som de gör för det mesta. I huvudklungor som jagar och jagar. Måste de börja få undan alla fordon som ligger emellan. Även motorcyklar. För nu är det inte långa biten kvar för klungan att komma ikapp tätduon. Har de till och med ögonkontakt med dem. Trots att det svänger en hel del. Men ni hörde intervjun, ni som var med tidigt i alla fall, hörde intervjun med den gode Peyo Bilbao. Det är tekniskt, det är knixigt. Man ser väl Ermita de Pinos. En liten kyrkbyggnad. Vägen upp mot Alto de Pinos. Jo, Bilbao sa att det är väldigt tekniskt, och det ser vi här. Det svänger väldigt mycket. Så det gäller att vara vaken och
ta rätt beslut, men det är de sista 2 kilometerna menar han på som är de mest utmanande. Det är viktigt, riktigt viktigt att i ett tidigt skede där ligga bra med. De här 2 har gjort det bra alltså. Nästan värda att hålla undan, men det kommer de inte att göra. Jag vet inte riktigt vad han sa till honom, men han kanske sa någonting som tack för idag. Det fortsätter att vara så här knixigt. Men Romo vill inte riktigt ge sig än. Och motorcykeln ligger fortfarande mellan. Så några 3 sekunder kan det inte vara. För då ligger de på rullen på motorcykeln. Ja då, där är de. Inte alls långt efter, så snart måste de ändå lämna sin position med de 2 motorcyklarna. Vi ser vad härligt slingrande det är. Och här med 5 kilometer kvar. Vi har ytterligare 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det är ju en... Mellan kilometer 3 och 2 så är det bara en sväng faktiskt. Mellan 2 och 1 är det ingen sväng alls knappt. Sen kommer det ett par serpentinare till där innan målgången. Men det var ju en betydligt lättare backe än vad man kunde tänka sig, tycker jag i alla fall. Så här kan du ju faktiskt... Det behöver inte bli någon av dem som kommer att vinna totalt som vinner den här etappen. Men vi ska se slutet här, om det kan bli lite spridning det sista. Ja, det höll ända fram till 4,5 kilometer före mål. Långt bak där i gruppen. Så här är det ju liksom de som ligger där fram, där bak och inte ens försöker ta sig fram. Ja, men de känner ju att här går det ju tillräckligt fort i alla fall. Orkar inte. Går för fort. Speciellt de som ligger kanske de sista 10-20 placeringarna. Men nog kommer det att finnas cyklister i den där gruppen som kommer att utmana. Och det ser vi redan nu, så försöker de i Jumbo-Visma ta sig fram. Jumbo-Visma-stallet som vi har framförallt Koen Bouwman. Tror jag i alla fall, som ska kunna göra någonting bra av det. Det är ju en 40-50 cyklister kvar i klungan. Så det är rätt mycket folk. Här är en skarp sväng. 3,5 kilometer kvar. Och så är det vänster och så blir det återigen en skarp sväng här alldeles strax. Ganska precis vid 3 kilometers märket. Det gäller att vara lite vaken nu. Ja, det var inte så farligt. De är ju till och med svängar som det går lätt att trampa rakt igenom. Nu brantar det till lite. Och då får vi se om vi får några attacker. För här är liksom, det har ju varit så pass att det inte ens är någon idé att attackera som det har varit nu
den här biten fram till det här läget i alla fall. Men de avvaktar. Alla vet ju att det är de sista 2 kilometerna som det framförallt handlar om. Fortfarande Castroviejo. Ingen annan som har gjort något jobb de senaste kilometerna i huvudklungan. Men snart är väl Castroviejo också klar. Börjar de att ta sig fram lite försiktigt också i UAE-stallet. Det är Majka bland andra. Dessutom Domen Novak. Och Soler börjar få lite bekymmer. Novak ger sig nu. Vi ser att han slår ut åt vänster i färdriktningen. Längst till höger i bild. Så nu lämnar han över ansvaret till polacken Majka. Veteranen. Börjar bli veteran Majka. Rui Costa sitter med. Nej, man hade inte det som krävdes. Utan i Jumbo-Visma-stallet får man hoppas på Thomas Gloag. I gult och svart där. Det är han som sitter med. Jätteung kille. Född 01. Han också, precis som Carlos Rodriguez, den spanske mästaren. Brandon McNulty längst till vänster i bild. Nu börjar det bli kämpigt ordentligt. Rui Costa Intermarché-stallet sitter bra med. Landa också fortsatt bra med. Och Intermarché-stallet har ju dessutom Zimmerman som också idag kör riktigt starkt. Ja, det börjar göra ont. Ordentligt. Den är Gloag som vi har i första gänget här. Med den gul-svarta dräkten i Jumbo-Visma. Han vann ju en etapp i Tour de l'Avenir förra året. Framtidsloppet, en av de viktigare tävlingarna för U23-cyklister. Han sitter fortfarande riktigt fint med. Och det gör Torstein Träen också. Dessutom Anton Charmig. Båda två sitter med där. Träen är ju norrman. Charmig är ju dansk. Fortfarande ingen offensiv av någon. Trots att det har blivit betydligt brantare och flera har vikit ner sig. Ciccone sitter där. Riktigt fint. Mollema tar sig fram. På högersidan i färdriktningen tar han sig fram. Holländaren Bauke Mollema. Och nu ska vi se. Nu blir det brantare igen. Och nu viker han åt sidan. Då får Theo Gegenhardt ta över dragjobbet. Ineos Grenadier. Då kommer attacken. Är det Brandon McNulty som attackerar? Jag tyckte mig se det här. Jajamensan. Amerikanen Brandon McNulty är det som sätter in en riktig hård attack. Brandon McNulty. Och det är Rodriguez som får jaga McNulty. Han var ju fruktansvärt bra i början på förra säsongen, McNulty, och han verkar inte vara så mycket sämre nu heller. 1600 meter kvar och Carlos Rodriguez orkar inte ta det där. Landa bara tittar över axeln och gör ingenting. De fortsatt väntar de. Och nu sätter bara hans grå i fart och jag tyckte det såg ut som Vlasov som själv får ta tag i taktpinnen där för att försöka utmana Brandon McNulty. En fin attack av UAE-cyklisten. Och nu attackerar Gloag. Thomas Gloag tror jag man uttalar. Thomas Gloag är det som attackerar. Väldigt ung och väldigt lovande. Och jag tyckte han hade sån fart att han kommer att ansluta till McNulty. 1300 meter kvar. Titta vad fint han kör där, den unge britten. Väldigt imponerande av honom. Och även Ineos-cyklisterna får
ta ansvar i gruppen bakom. Och det är kilometern kvar och Gloge kommer i kapp banne mig med kilometern kvar. Tittar han lite först med McNulty, rutinerat släpper han förbi igen Gloge som tar ansvaret. Och han borde ju nästan försöka stöta av Brandon McNulty. Men det är ju lättare sagt än gjort. Här sitter jag och tycker. Men han kör starkt. Och McNulty, han går på lite tyngre växlar. Han trampar så lätt och fint, britten. Ytterligare en britt som är på gång mot de höga höjderna. Och då kommer också... Sätter de fart. Bilbao sätter fart här. Men det är väl Arensman där framme. Ineos Grenadier som har dragit ifrån. Lennart Kemna med nummer 5. Charmig går också med. Dansken i Uno X. Och Aramburu är kvar med nummer 71. Ja, de kommer i kapp. De ansluter. Och Globe fortsätter att köra så där stenhårt. Det är faktiskt fortfarande Theo Geoghegan Hart som sitter där och gör det väldigt bra. Ciccone visar upp sig och tittar på Zimmerman. Eller är det Rui Costa? Rui Costa som lägger i en jätteväxel där tillfället. Charmig fortfarande bra med. Och då kommer attacken och den kommer från Mikel Landa. Och Ciccone svarar direkt på Landas attack. Och Theo Geoghegan Hart följer med. Pello Bilbao vaken som vanligt. Skarp vänstersväng och Ciccone drar på en lång spurt. Han försöker direkt men 250 meter kvar. Theo Geoghegan Hart är den som utmanar. Men Ciccone i Trek Segafredo vinner den här andra etappen i väldigt fin stil. Och han gör det före Theo Geoghegan Hart. Eller var det Landa som var tvåa? Theo Geoghegan Hart var väl tufft där mot Landa tycker jag. Och Pello Bilbao blir 4. Det var onödigt av Theo Geoghegan Hart att gå på Landa sådär som han gjorde. Och jag tror Landa har någonting att säga åt honom. Tänk om vi kunde få fortsätta att se där. För det kan jag tänka mig blir lite snack de två emellan. Jajamensan, Landa är uppe där och ska snacka med Theo Geoghegan Hart. Här har vi Torstein Träen på väg i mål. Pedrero där också. Zimmerman. Ja, vilken fin avslutning av Ciccone. Det gjorde han riktigt bra, italienaren. Ja, Vizcarra i mål också. Men det är Ciccone som är dagens man. Riktigt imponerande gjort av italienaren, men gjorde det smart. Vi konkar mål i Q36.5. Här ser vi en smart. Han gjorde det. Anton Charming blev han. Vi har en 5 eller 6 någonstans där. Och han drar igång direkt. Alltså Landa var inte riktigt med på noterna där. För han hade ju krut kvar Landa ändå. För han lyckades ju. Jag tror han tog sig förbi Theo Geoghegan Hart trots att Geoghegan Hart trängde honom. Eller var det Bilbao? Det är Bilbao ser jag nu. Det är Bilbao ju. Som blev trängd av Theo Geoghegan Hart. Som viker ut armbågen där också. Ni ser att det blir stökigt bakom. Ciccone gjorde allt rätt. Här kommer Kenny Lisson och gratulerar också. Bara 5 man på plats så går det att vinna etapper i alla fall. Molleman var ju med där framme. Molleman som vi ser tagit av sig på överdelen.
Jag måste fokusera på Ciccone där, så jag trodde det var Landa som var med och spurtade om andra platsen, men det var ju Pello Bilbao såklart. Alltid snabb. Ser att Pello Bilbao slog av där när han såg att Landa attackerade, och då passerade Theo Gegenhardt och så Vlasov där också. Titta här nu om vi får se hela vägen att det blir ordentligt intryck där. Han hade en meter också till godo på Theo Gegenhardt, så han drog ju nytta av det och drog igång direkt. Men han var trött där, Landa. Nu ser vi ju här tydligt när Bilbao passerar. Bilbao som väntade, och sen med 100 meter kvar här så försöker han ta sig förbi Gegenhardt som ser honom och trycker till ordentligt, och det där kan bli faktiskt tal om deklassering. Det kan bli tal om deklassering det där för Theo Gegenhardt, för det är tydligt att han söker upp. Han märker att han är på väg att bli passerad och söker upp Pello Bilbao. Ja, Vlasov blir 4, Landa 5, 6 Costa, 7 Charmig, Aramburu blir 8:e man, Glog till slut 9, 10 Carlos Rodriguez. Ser vi segergesten, och som han gjorde på Giro d'Italia en gång när han vann där, så slänger han glasögonen. Ja, det är tur för honom att han inte är en stor vinnare, alltså att han vinner massor med gånger, för då skulle det bli dyrt för hans glasögonsponsor. Ciccone så iväg med glasögonen. Bilbao tittar ju direkt efter Theo Gegenhardt, och skakar ju Vlasov på huvudet. Det kan vara att han skakar på huvudet för att han tycker att det var ju onödigt av Gegenhardt. Och det är bonussekunder till Ciccone. Och sen är det alla spurtarna och de som tog massa bonussekunder går borta. Så det blir ju Giulio Ciccone som kommer att ta ledningen här totalt. Det var ju också 10 på gårdagsetappen, Ciccone. Vi ser här från helikopterbilderna, vi är inte jättelångt ifrån Calpe. Här heller. Det var ju kul för Trek Segafredo och inte minst för Giulio Ciccone. Ciccone som tog sin 8:e seger i karriären. Senast han vann var ju etappsegern i Giro d'Italia förra året på den 15:e etappen. Han har ju 3 etappsegrar i Girot. Ja, provisional, alltså det provisoriska topp 10-listan. Oj, det var en massa bergsjätter som är ute och kuta. Så Ciccone, han har alltså vunnit etapp i Giro d'Italia. Det var den första gången han vann, det var ju 10:e etappen 2016. Det är hela nästan 7 år sedan. Och här ser ni sammanlagda listan också mycket riktigt, och tar en ledning totalt 4 sekunder före Gegenhardt. Fortfarande preliminär lista. 5 sekunder före Pello Bilbao som ju tog en bonussekund. Det är därför han är 5 sekunder efter. Han tog en bonussekund vid spurtpriset. Vi lämnar er på Eurosport 2 med dessa bilder. Vi kommer att hänga kvar en stund till på vår digitala kanal.